En glimt av Eriksbergs grundsärskola. Jag heter Malin Sandlund och jobbar här på Eriksberg som rektor. Ni ska nu få möjlighet att se en liten glimt hur en dag hos oss kan se ut. Några elever åker taxi till skolan och några åker buss. Hej, jag heter Ulrika. Jag är lärare här på Eriksbergs grundsärskola. Kanske är det mig ni kommer att träffa när ni kommer hit. På skolan går cirka 70 elever och vi har många klassrum. Det här är ett klassrum. Alla lär en tydlig struktur hur de börjar avsluta lektionerna. Här är vår idrottshall och vi har en stor skridskobana på vintern som är fotbollsplan på sommaren. Vi använder mycket bildstöd för att tydliggöra för eleverna. Hej, jag heter Caroline och jobbar som lärare här på Eriksbergs grundsärskola. I min klass läser alla elever efter ämnesområden och nu ska ni få se en dag hos oss. Fredag. Vi börjar alltid med en promenad ute i fina miljön. Sen går vi in och har samling. Sen är det dags för lite rast. Idag har eleverna fått jobba med matematik på förmiddagen. Sen är det lunch. Lunchrast. Efter rasten har vi en liten stunds vila och återhämtning. Och ett till jobbpass. Och på fredagar har vi något som kallas fredagskul. Sen åker eleverna taxi till sina fritids. Det är viktigt för oss att eleverna blir självständiga, så lärarna arbetar på olika sätt för det. Vi har en stor skolgård och närhet till Hågadalen och en fin pulkbacke på vintern. Hej, jag heter Agneta. Jag jobbar som elevassistent här. Jag är ansvarig, tillsammans med två andra elevassistenter, om planen mot diskriminering och kränkning. Vi gör olika aktiviteter för att få eleverna trygga på skolan. Välkommen hit! Vi anpassar alla klassrum så det finns möjlighet till lugn och ro för eleverna. Hejsan, jag heter Mia Mårtensson och jag jobbar här på Eriksbergs grundsärskola som speciallärare. Jag brukar träffa alla nya elever som kommer till skolan och kartlägga dem lite och se vad de behöver hjälp och stöd med. Så kan jag tipsa lärarna eller så kan jag jobba enskilt med eleverna också. Jag kanske kommer att träffa er på något utvecklingssamtal tillsammans med klasslärare. Ja. Hej, jag heter Lotta. Jag jobbar som lärare i idrott och hälsa. Om ditt barn väljer Eriksbergsskolan till hösten så är det mig de kommer träffa på idrotten. Hej, jag heter Hanna och jag jobbar som hem- och konsumentkunskapslärare här på Eriksbergsskolan. Och så här ser det ut i köken där eleverna kommer att arbeta. På ena sidan av skolgården har vi en fin motorikbana. Alla klasser har en egen ingång och ett eget kapprum. Vi har förmånen att ha ett stadsbibliotek precis i anslutning till skolan. Jag heter Daniel Kalin och är skolkurator här. Jag träffar eleverna enskilt, ibland på mitt kontor eller ute på en promenad eller så är jag ute och träffar hela klasserna. Här är vår matsal där eleverna kan läsa vad det blir för mat. Eleverna står i kö för att ta sin mat här och sen går de till den fina salladsbuffén. Och alla elever har en förbestämd plats där de sitter. Hej, jag heter Anton. Jag jobbar som elevassistent på skolan. Kanske kommer jag jobba med ditt barn.
Tack för att ni lyssnade och tog del av en liten glimt av Eriksbergs grundsärskola.